tre pappersflygplan i olika storlekar. Det minsta till det största. Och vi ska mäta alla de här och se hur långa de är. Jag tycker vi börjar med det minsta. Och nu ska vi mäta. Det var ungefär 4 centimeter långt. Och nu kastade vi det. Nu är det nästas tur. Och nu ska vi mäta hur långt det här är som är lite större. Nu mäter vi. Det var 12 centimeter. Och nu ska vi kasta. Det här är ungefär som ett vanligt papper som man har vikt till ett pappersflygplan. Och nu ska vi mäta hur långt det här är som ett vanligt papper. Det är ungefär 30 centimeter. Och nu kastar vi. Vi ska kolla hur många centimeter det här planet är. Det är inte vitt utan det här är blått. Och nu mäter vi hur långt det är. Det är ungefär 41 centimeter. Och nu ska vi kasta. Och nu! Här är pappersflygplanet som är 4 lite större än vanliga papper. I ihopsatta sådana för att det är tejpat. Och det här planet är inte bara blått och vitt utan istället blått och mörkrött. Nu ska vi mäta hur långt det här är som är lite större än det helblåa. Och det var ungefär 86 centimeter. Och nu ska vi kasta det. Ett plan som är lite större än det andra. Det är rött, orange och lite annan orange och blått och lite gult. Och nu tycker jag att vi börjar att mäta. Vi ska kolla hur långt det är. Det är ungefär hur många centimeter och hur många meter är det? Det är ungefär 1 meter och centimeterna, den är 169 centimeter. Och nu kastar vi.
Nu ska vi vika ett pappersflygplan. Så här viker man. Och nu ska vi mäta hur långt det är. Det var 29 centimeter. Och nu ska vi kasta. Nu ska du gissa vad vi skriver.